Jaha, nu ska du köra Mello igen. Hur känns det? Det känns så kul. Jag är superladdad och peppad för det här. Och den här låten, är det låten som fick dig att bestämma att jag kör väl då? Det var det verkligen. Ja. Jag blev uppringd om den här låten, fick höra låten och kände på en gång att wow, det här är en bra låt. Gick in och sjöng in den i studion och ja, allt föll liksom på plats. Mm. Jag älskar min låt, Victorious. Det låter väldigt bra på namnet också. Det låter som att det är segerkoncept. Liksom. Tycker du det? Ja. Ja, det får vi hoppas. För mig känns det så i alla fall. Ja. Så att det hoppas jag verkligen att alla kommer. Men det är, ja, det är en stark refräng skriven av Melanie Webe och Dotter. Just så det är så här, det är jäkligt intressant. Ja, det men det är det. Så att det, ja. Så här lite måste bli väldigt speciellt, tror jag. Ja, men det är det. Så att det låten är, ja, det är en bra låt. Ja, cool vers och sen Men vad blir stilen? Blir det liksom så här disco eller vad är det för Nej, något? Det blir inte disco. Nej. Det är liksom en poplåt men med lite schlagerinfluenser sådär, uptempo. Och sen för mig är liksom texten Victorious, det var det jag också fastnade för, att den har en sån fin text och med ett starkt budskap och som är aktuellt idag för mig, att vi måste stå tillsammans. Vi måste vara bra medmänniskor nu, ta vara på varandra och nu, inte sen. Och jag tror också så här, nu är jag är så här mitt i livet, man har levt, man har en framtid, men man har också två barn som man ser växa upp och så här, vad är viktigt? Det är viktigt att vi liksom tar hand om varandra. Ja, det är mycket nu. Inkludera och inte exkludera, det är väldigt mycket. Så att för mig blir det tydligt och väldigt starkt. Då blir vi victorious liksom, om vi vågar göra det. Ja, det låter som att du tror på det här väldigt starkt, känner jag. Så det kan bara bli väldigt bra det hela. Framförallt är det här så roligt. Ja, det är det. Det ska vara kul och så roligt att se alla artister här, alla fina kollegor. Och man är glad och tacksam att få vara här igen. Mm. Är det något av de andra, dina medtävlare här, som du tänker på, oj vad kul det här ska bli? Ja, men jag har ju min svåger i samma deltävling, Martin Stenmark. Ja, just det. Så det blir familjefejd där då. Ja. Nej, det blir kul. Det blir kul. Vilket är ditt bästa Melodifestivalminne annars när du har varit med tidigare och sådär? Hur många gånger blir det nu? Ja, men det här blir sjätte gången. Jag har varit med en gång tillsammans med min syrra, en gång själv. Och sen tre gånger med Alcazar. Just det, ja. Och någonstans så måste jag väl säga att alltså Stay the Night var speciell. Dels så har jag varit med och skrivit den låten. Och det var också så här presentationen av Alcazar på något vis, som oss tre. Och det var ju det årets tredje mest spelade låt. Och det är fortfarande så här poppärla. Signerad Anders Hansson i produktion och så. Det är ju många som tycker att den där skulle jag ha vunnit. Ja, det kan jag också tycka faktiskt. Ja, jag tror det hade gått väldigt bra i Europa. Ja, det tror jag också. Ja, men är det någon låt vi skulle ha vunnit med så var det den. Sen har ju vi fått vinster ändå för att våra låtar har blivit så... Ja, vi har fått så bra låtar med Alcazar och så. Så att det, ja. Ja, men så jag måste säga Stay the Night. Rent sådär av dem jag har varit med. Har du något annat så här roligt minne från det här då? Som har hänt förut? Någon rolig fest eller någonting? Men det är bara roliga fester. Vi kan inte prata om det här. Det har varit för roligt på efterfesterna. Men det var faktiskt sjukt kul när vi gjorde mellanakten. Jag och Tess med Clara Henry. Det var tidernas fest. Just det. Och då hade, det var typ första gången jag festade efter jag hade fått mitt andra barn också. Just det. Och det var, det var också så fint att få göra det numret. Det var en sån power, liksom hyllning till alla tjejer där ute. Liksom. Det var riktigt bra nummer. Och det börjar bli jul snart. Hur kommer du fira jul själv? Jag kommer fira jul med min familj uppe i Hälsingland. Där jag kommer ifrån, i Kilafors. Så jag hoppas på snö. Mycket mat och bara få liksom vara mamma i några dagar. Innan jag sen åker ner och spelar tre sista showerna med Alcazar. Cirkus. Just det, det också. Hur känns det? Alltså det... Men det har varit ett år fyllt med kärlek framförallt, men också jättemycket vemod. Det är ju 11 år av mitt liv. Över ett decennium liksom. Så att det är med mycket vemod, men framförallt enormt mycket tacksamhet och stolthet. Att vi har byggt Alcazar till det vi har. Och att nu få säga hej då på topp med en show som är fullsatt. Med vår fantastiska publik. Så att, men nyårsafton kommer att bli... Ja, jag kan inte ens riktigt tänka på den. För det kommer att kännas så konstigt att det är sista gången vi står där. Men också
liksom rätt. Nu ska Alcazar få flyga iväg och leva vidare i vår musik som alltid kommer finnas kvar. Och jag tar klivet på solotåget. Och det tar lång tid heller, det blir nästan direkt. Det blir nästan direkt. Ja. Det kanske är bra för hjärtat och själen att jag inte hinner tänka för mycket på att Alcazar är slut. Nej, men jag känner mig redo för det här och alltid känt. Jag har ju, den dagen Alcazar tar slut så tar liksom nästa soloresa vid. Och det är det som är häftigt nu. Det är ju första gången på 11 år som jag kan synka kalender utifrån mig själv och inte med mina lagkamrater så att säga. Så det blir liksom ett nytt, en ny tid i livet. Nu börjar nästa bok på något vis, nästa kapitel. Glad, ja. Okej. Okay. Mm.